wants to fight me? Inte nu. Okej, hej, Team 604 här och... Ja, så. Idag kör vi lite techit och vi ska mörda varandra. Nej, vi har byggt en liten arena här och vi ska... Ladda varandra. Lucky, du får ju ställa dig och glo och heja på någon. Jag vill håller på med någonting. Så jag kör med, med eller utan rustning? Med eller utan rustning? Det är fult ut. Med rustning. Ingen jetpack. Men hallå, jag har ingen... överdel. Har du inte? Nej. Får vi köra utan rustning då? Va? Jag är grön. Bara för att jag är säker. Men då får du ta av dig bara tröjan. Bara, vad heter det? Järntröjan och kaffanen. Bara chestplate. Men du lägger i vad man satsar! Ja, det är just det där med satsningen, ja. Vad ska vi satsa? Aha, jag har redan satsat. Vadå? Vad har du satsat? 4 redstone. Vi delar på redstone så det går inte. Jag ska byta ut det där sen. Jag kan satsa... Så inte. Ingen musketball som vill ingen ha, va? Jag kan satsa min chestplate. Men då måste du satsa jag satsar bara lite små kaffeongrejer. Men vi måste satsa något bättre, för det där delar vi ändå på. Du har ju inget värt att satsa. Jo! Jag kör din rubinpick kan du få satsa. Värmland style. Hallå, satsa dig in rubinpickax. Vad gör du? Försökte hantera det här. Gissa, satsa den. Varför då? Ska jag hämta? Sökte jag på... Satta din rubinpickax. Jag är inte på jag lägger en i satsningskistan. Inte min röda! Gör det på min, jag har nätverk. Varför vill du inte satsa den då? Jag kommer dö. Ja men du hör inte dem. Jag kommer hämta den minsta lilla borta då! Vad gör du? Vänta, jag ska bara kolla. Jag ska inte satsa något va? Nej, du är inte med och fightas. Går du inte med på det eller vad? Han satt en järn! Va? Hans! Vad fan säger du, Grisa? Ja. Går du med på det? Ja? Vi... Ej, ta vi. Vi på lektan borde ju satsa också för... Varför? Om jag satsar rätt, då borde jag ju ja, få... Ja, du är ensam så... Vem ska du vem ska du typ satsa mot? Dig. Nej, jag är inte jag glor inte på, jag kör. Men om ni undrar varför jag har en ljussabel i mitt hand med ett emerald svärd så det är bara mitt texture pack som gör det. Okej, okay, Lucke, du får räkna ner. 1 2 3. Alltså säg ett 3, 2, 1, kör. Säg så. 3, 2, 1, kör. Okej. Hahaha! Jag sa ju att jag skulle dö! Yeah. Men jag vann! Jag satsade rätt. Ja, jag kan inte öppna kistan än. Jaha. Det var ju... roligt. Jag tog typ, vad ska man säga, en halv minut. Tack, typ, jag vann. Kan du acceptera då, Tobbe? Men nu ska någon möta mig. Ja. Vinnaren? Nu är, nej, jag faktiskt förlorade och han som ska avgöra vem som kommer till någon mot mig. Ta dina saker då, Tobbe. Va? Ta dina saker. Ta dina saker så stick. Visa. Få lite kreativ. Ja. Rond 1 vunnen av Team Master 16-4. Okej, okay, rond 2. Jag kan inte ta den andra, så vad är det? Jag har en hacka. Jag har en nixa. Jag satt den. Jag har satsat den. Okej, okay, nu spelar... Nu, Hon ska också satsa. Ja, men vad satsar ni? Jag måste se här. Man ska...
En emerald yxa. Han får ta på sig den där tröjan. Han får ta på sig tröjan för jag har ingen sån. Då får du ta den eller Luke. Du kan satsa om du vill. Jag satsar i min chestplate. Men Rainstone går inte satsa grisar. Jo! Jag har inget på mig. Vem satsar en emerald yxa? Jag. Okej. Okay. Jag har en. Jag bara kollar. Men vänta lite. Jag kan flyga hem till ditt hus och kolla vad du har för värdefullt. Ja, grisas hus är konstigt. Men kolla in vad heter det där guldkista, Tobbe. Här hade du inget speciellt. Tobbe, kolla in min guldkista. Ja, men vänta lite. Ofta man kan ställa... Ej. Ej. Nu kommer de. Kul, det ringde hos dig. Vad har du för värdefullt här i? Du har krediter. De kan du ju satsa. Fyra krediter. Vad hade jag? Okej, rond två. Grisar mot Lucke. Vänta. Är du inte redo? Kolla vad det var du tog. Funkar det eller? Det var ett värdefullt jag hittade hos dig. Jag vet inte om inte bara är jag. Jag vet inte ens. Jag är grön. Ja, Lukas är grön och Grisa är blå. Ställ er på platser. Grisa, kom ihåg att ta skydd kan vara ganska bra då och då. Alltså så här. Det kan vara bra då och då med att ute slåss. Alltså med, bara, i do, bara bland, ibland. Okej. Okay. 3, 2, 1, döda! Grisa fick första slaget. Tror jag. Och du dödade honom! Oj, jag failade. Gratulerar, Gisa! Du vann! Nej, han tapp! Vänta! Klappa händerna när du är riktigt klar! ja. What the fuck? Ja, exakt. Jag tar hon. Så, Gisa, du vann en emerald yxa. Shalaballa joined. Om jag shalaballa menar jag. I understreck F0RG0T. Nu jag komma. Where name? Om vi tepar hit då eller flyger hit, vad fan som är. Jag har inte min jetpack. Om vi tepar hit då istället, det går snabbare. Jag är här igen. Ja, men ta dina grejer då. Får min, vart är de? Det är den kistan. Nu är det ni två som ska köra. Ja, jag kan väl möta honom en gång. Vart är mitt svärd då? Eskalet! Vad är det? Vem? Vem sköt mig? Skelettjävel! Nu skulle du kunna köra en musketfight. Jag tar ju några grejer då. Jag har ju de grejerna. Med dem i kistan. Jag måste ju möta Tobbe. Vem spelar den? Hittet Oliver i hånden gamla stark. P4 i varenda dag. God glad, jag så god glad. Stäng av den här. Men gud, sådana är. Okej, nu ska vi satsa igen, Lucke. Vi måste satsa samma mot vad vi redan satsat. Och då får jag satsa min chestplate, ruby pickaxe och en industrial credit bara för att jag tycker det är kul. Vill du vara grön den här gången? Nu ska vi se, då får jag vara röd den här gången. Det är roligt. Now. Jag kommer på att Luke, du liknar ju Luke lite i namnet. Luke, I am your father. varför rust? Inga jetpack. Förresten ska vi ha helrustning. Luke, ska vi då? För då kan man ju inte kunna satsa den här. Om vi ska ha helrustning på oss. Eller? Hello. Det så du behöver ju inte kolla. Jag vill se. Lucas, svara då för fan. Här är det.
Vi kör helrustning. Ja, då kan jag inte satsa den i alla fall. Okej, jag är ond den här gången och du får vara lugn. Men vad satsar du då? Den här Ruby pickaxen och industrial credit. Så... Gissa, ställ dig på läktaren och räkna ner. Lite spänt här vet du. 3, 2, 1, kör! Oj shit! Jag glömde bort att jag måste äta då. Jag glömde bort att jag måste äta. Vad fan spawnar jag i spån för? Lägg i dina saker igen. Gör det. Tack. Fan, du vann! Det var för att jag glömde bort att äta. Och jag har faktiskt fin bevis på det, så... Du har inget att säga emot. Jag fick tillbaka min rustning. Du fick den där jävla pickaxen. Måste lägga alltså, i svärdet igen. Är det någon mer som är... Nu är det inte jag som ska röra. Men nu har du redan vunnit. Va? Nu har du vunnit. Jag? Ja. Yay. Du, det känns som att det fattas lite grann av min rustning här. Jag har inget på mig mer. Inte, det fattas ben och skallaballa. De kan ha gått sönder, men det tror jag inte, för de är ganska nya. Hon tog den, hon hoppar ner. Då kan hon ha dem faktiskt. Jag har inget på min inventory eller kistan här, ben och sånt. Gissa, kolla ditt inventory. Där kom stövlar och titta bakom dig. Jag visste inte jag hade det. Vann gör allt. Ja, Luke vann första delen av Let's Fight. Alla, jag drar nu. Jag vann så. Så... Hej då.